Här i hjärtat av Mälardalen ligger Upplands-Bro kommun. Det strategiska läget nära E18, järnvägen och Arlanda flygplats skapar goda förutsättningar för ett välmående näringsliv och en hållbar tillväxt. 13 mil stränder, en skärgård med närmare 50 öar och mindre än 30 minuter med pendeltåg in till centrala Stockholm bidrar också till kommunens attraktionskraft. I Upplands-Bro finns nära 3000 företag, men allt ifrån e-handel, hantverk, lantbruk och byggföretag till en av världens modernaste kretsloppsanläggningar. Besöksnäringen har en särskild position i vår kommun. Få platser kan erbjuda ett lika varierat och naturnära utbud av konferensanläggningar samt en blomstrande sportnäring med bland annat nationalarenan för galoppsport, Bro Park, och inte minst två av Europas bästa golfbanor vid Brohovs slott. Vi arbetar för att skapa ett näringslivsklimat i toppklass med hållbarhet som ledstjärna. Där vi fortsätter att stötta och hjälpa varandra framåt, där dialog och engagemang är viktiga nyckelord. Ett starkt näringsliv genererar tillväxt och skapar utrymme för välfärd, ökat välstånd, livskvalitet och trygghet. Därför är vår ambition att arbetstillfällena i kommunen på sikt ska vara flera än antalet invånare. Ett mål vi bara klarar av tillsammans genom rätt förutsättningar, samarbete mellan kommun, näringsliv och föreningar och en vilja att skapa ett bättre samhälle för alla som verkar och bor i vår kommun.